När priset Årets byggchef 2011 delades ut den 7 mars gick det till 34-åriga Magnus Rudén på AF Bygg i Göteborg. Han prisas för sin förmåga att driva förändringsarbete, för sin smittade energi och sin kundorientering. Byggbranschen går för högtryck samtidigt som det råder brist på personal och det ställs nya krav på förändrade arbetssätt. Duktiga och engagerade chefer är en förutsättning för att branschen ska kunna utvecklas i takt med omvärldens krav. Du fick ju det här priset för ditt förändringsarbete i branschen. Var hittar du motivation till arbetet? Ja, motivationen är egentligen att jag hela tiden vill se nya positiva saker och egentligen förändra branschens rykte, för det är ju inte på topp som vi alla vet. Och det kan ju vara allt ifrån nytänkande när det gäller en enkel grej i produktionen eller att se helheten i stort eller vad det nu än kan vara. En drömförändring, vad skulle den vara? En drömförändring, det är att branschen skulle få ett mycket, mycket gott rykte, och den förändringen skulle vara att vi bygger rätt sak till rätt pris och att vi är att lita på. Priset Årets byggchef delades ut för andra gången i år och är instiftat av byggcheferna och tidningen Byggvärlden för att uppmärksamma bra ledare i branschen. Förutom själv äran får Magnus Rudén även en ledarutbildning som sponsras av byggcheferna. Precis just nu så har priset för Årets byggchef delats ut. Vad kan du säga om det? Ja, det är ju en symbolhandling som vi har infört och som vi tycker är jätteviktig. Och det är just att lyfta fram de här tappra soldaterna som går där ute och gör ett ganska tungt jobb i vardagen. Och se till att faktiskt de här byggnaderna kommer upp eller vägarna blir till. Vad kan du berätta om Årets pristagare? Ja, han är ju tillhör en kategori som kommer att bli mer och mer vanlig och som kommer att bli avgörande om vi ska klara bemanningen på chefssidan. Och det är de som har gått den lite längre vägen och har en yrkesarbetarbakgrund och sen läser vidare för att bli chefer så småningom. På vilket sätt är det viktigt? Ja, det är viktigt för att vi har brist på ingenjörer, för att det har varit ingenjörerna som har tagit de här jobben tidigare. Och nu har vi en besvärlig åldersstruktur som gör att det fasas ut väldigt mycket 40-talister. Och det gör att vi har inte påfyllnad så det räcker utav historiska skäl, för vi har haft kriser under 90-talet till exempel. Och därför så är det viktigt att vi nu snabbt kan få fram folk som kan driva byggen. Fredrik Karlsson, chefredaktör på Byggvärlden, satt med den jury som utsåg Magnus Rudén till Årets byggchef. Vi har ju haft ett väldigt spännande arbete i år. Det var ju 6 kandidater som vi har gått igenom här nu då och tagit referenser. Vi har pratat med kandidaterna, med deras chefer och även med deras kunder faktiskt, för att se hur man upplever de här cheferna. Och det som slutligen då fällde avgörandet för Magnus var ju att vi ville premiera någon som tänker nytt. Byggbranschen är ju ganska traditionell och vi tror att branschen måste förändras på en rad områden. Och det representerar Magnus på ett bra sätt. Utnämningen motiverade juryn så här. Det var ingen självklarhet att han skulle bli byggchef. Men när den skidåkande gymnasieekonomen väl hamnade i byggbranschen tog han för sig. Snickarjobbet blev ett första viktigt steg i karriären. Ett stort engagemang för jobbet gör att han hela tiden utvecklas. Magnus Rudén brinner för att förbättra byggprocessen för att få nöjdare kunder. Han vill använda ny teknik som BIM och inspireras av Lean Production. På så sätt driver han förnyelse i projekten på AF Bygg och i branschen. Byggbranschen utmärks av traditioner, invanda arbetssätt och bromsande attityder. Magnus Rudéns engagemang, förändringsfokus och nytänkande är vad som behövs. En ödmjuk inställning tillsammans med hans förmåga att se helheten och planera för förvaltning redan tidigt i projekten gör honom uppskattad bland kunderna. För ett lyckat byggprojekt och ett framgångsrikt företag krävs ett fungerande lag. Och i laget krävs att någon har modet att tänka nytt och ifrågasätta det invanda för att nå ökad effektivitet. För juryn är detta ett centralt moment i modernt ledarskap. Därför utser vi Magnus Rudén till Årets byggchef 2011.